Sitt bekvämt och blunda. Placera händerna på hjärtat. Och känn kontakten med dina fysiska händer mot din fysiska kropp där du har ditt hjärta. Blunda och upplev kontakten mellan dina händer på hjärtat och din kropp. Förflytta din medvetenhet till den här platsen under dina händer. Där är ditt hjärta. Det är där du ska ha din medvetenhet. När du ska lyssna på ditt hjärta. Desto mer du övar på att ha din medvetenhet i hjärtat, desto mer kommer du att vara i hjärtat. Fullt närvarande så tänker du dig nu att du kan andas in och andas ut på den här platsen under dina händer i hjärtat. Och upplev hur du för varje andetag du tar blir mer och mer stationerad i ditt hjärta. Tankar och känslor kommer, bilder, måsten, allt det där som rör sig i din medvetenhet dagligen, låt det bara vara. Så oavsett var du dras iväg i en tanke eller en känsla, en bild eller ett intryck, så gå tillbaka till en medveten andning under dina händer på ditt hjärta. Ditt hjärta är nyckeln till alla dimensioner. När du vill utveckla och expandera din andlighet så är det hjärtat som är nyckeln. Hjärnan och huvudet är bara en dator som spar information om det du vet. Det lagras på olika platser i din kropp och skapar olika mönster som du lever efter. Hjärtat och hjärtats ljus har inga mönster. Hjärtat och hjärtats ljus har kontakt med alla dimensioner som är du. Tänk dig nu att i ditt hjärta, djupt där inne, har du ett vackert, vitt, bländande ljus. Skapa med din medvetenhet ett vackert, vitt, bländande ljus mitt i ditt hjärta. Där finns sanningen. Där finns din sanna essens. Du är ingen identitet där. Du är allting. Genom den punkten av ljus i ditt hjärta kan du få kontakt med allting som finns i hela kosmos. Tillåt den punkten av ljus i mitten av ditt hjärta att långsamt börja expandera. Genom att du med din medvetenhet upplever den här pricken, punkten, pärlan av ljus i ditt hjärta. Håll ditt fokus, ha ditt fokus
på den här punkten av ljus i ditt hjärta. Och tänk dig att du stilla kan andas in och andas ut i den här punkten av ljus. Och när du gör det, då övar du upp din kropp att vara i hjärtat. Du övar upp alla dina sinnen att vara i hjärtat. När du är i ditt hjärta så börjar du också läka de sorger du bär i hjärtat. Du börjar kunna se förbi det du varit med om. Du kan se vad du har lärt dig. Du kan se dina mönster. Hur du har blivit präglad. Ditt enda fokus just nu ska vara att vara helt och hållet i ditt hjärta. Den här punkten av ljus i mitten av ditt hjärta, den andas du in och andas ut. Det är som ett snöre du ska hålla i, punkten av ljus i ditt hjärta. Varje dag, flera gånger om dagen, ska du sitta ner, blunda och en liten, liten stund fokusera på punkten av ljus i ditt hjärta. Börja nu andas in och andas ut punkten av ljus i ditt hjärta och fortsätt att hålla dina händer fysiskt på ditt hjärta. När du håller händerna fysiskt på skapar du en närvaro. Du skapar ett positivt mönster att vara närvarande i hjärtat. Andas in och andas ut den här syrerika punkten av ljus i ditt hjärta. Öppna stilla ögonen. Och när du öppnar ögonen och ser dig omkring i rummet så har du fortfarande din medvetenhet på punkten av ljus i ditt hjärta. Lägg ner händerna i knät och låt dina händer vila i knät ett ögonblick. Och håll fortfarande kvar kontakten med punkten av ljus i ditt hjärta. Och känn hur den fysiska kroppen slappnar av mer och mer. När du har din närvaro och medvetenhet på punkten av ljus i ditt hjärta.